Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. We will now start a recording of this hearing. Och låter åklagaren börja ställa frågor. And I give the floor to the prosecutor who will ask questions. Ja, Mr. Saila, jag hoppas att du hör mig också. Hello, Mr. Saylor. I hope that you can hear me too. I can. Bra. Jag förstår. Om jag har förstått det hela rätt så var du sekreterare i Norton Holding och Norton Books Limited. If I understand it correctly, you were the secretary of Norton Holding Limited and Norton Books Limited. I was the secretary, if I remember correctly, for the last few months of the existence of the company. Jag var sekreterare och medlem under de sista månaderna av företagets existens. Okej. Kan ni vara snälla och berätta om vilka uppgifter ni hade så som bolagssekreterare i de här bolagen? And could you tell us what your duties were as a secretary of these companies? The duties of the company secretary are to make sure that the company is in compliance with all its obligations under the Companies Act. Jo, min uppgift där var att se till att företaget lydde de regler som fanns. Ja, och Mr. Saila, ni var anställd på ett annat företag som hette BDO, var det korrekt? And Mr. Saila, you were also an employee of another company called BDO, is that correct? Well, I can explain to you. BDO is the audit firm. It was a partnership formed by three partners. BDO var ett äldre företag. Det var ett sammanslagning av tre partners. BDO Consult is the company that that gave advice and assistance to companies like Norton Books and Norton BDO Holding. Consult var det företag som erbjöd hjälp och rådgivning till sådana företag som Norton. Kan ni beskriva vilken typ av hjälp och rådgivning som BDO gav? Could you tell us about the help, assistance and advisory activities that you gave? To Norton Books? Till Norton Books menar ni? Till båda? Well, To both. Okay, both companies. I was not involved when the companies became our clients. These companies were serviced by a late partner of mine, and I took over in the last few months of his life. Jag var inte med när man satte upp företaget och under den första tiden när det bedrevs, utan det var en annan numera avliden person som höll i det, och jag höll i det bara under de senaste månaderna. Ja. Kan ni då beskriva vilken typ av hjälp och råd som ni gav de månaderna? But could you then describe the help and advice that you offered during those months? Well, can you repeat that question again? Kan ni upprepa frågan? Kan ni vara snälla och beskriva vilken typ av hjälp och råd ni gav bolagen under era månader som sekreterare? Could you describe during the months that you were active helping those company, what type of assistance and advice that you gave the companies? Well, I will have to check our records. I don't recall offhand. I was not informed that today's sitting was about this company. Jag kan inte redogöra very happy to give more information. When you visited Malta, we gave you loads of information. Jag kan inte ge mer information på rak arm nu, utan jag måste gå tillbaka det som är antecknat. Ni fick ju amper information när ni besökte Malta. Har ni dokumenten framför er där? Do you have the documents with you, in front of you? No, I don't have them. Okej. Nej, det har jag inte.
Kan ni då rent generellt svara på vad BDO brukar ge för typ av råd och hjälp? Could you then tell us in general terms what usually BDO gives or offers in terms of assistance and advice? Yes, well, on a case-by-case basis. Ja, det gör man fall för fall. Går det att säga någonting generellt? Could you On a say- case-by-case basis, companies like Norton, when they came over, they received an explanation from one of the directors of Video Consult. Ja, Norton, ett sånt företag, de fick ju råd när de kom dit av representanter för BDO. About the tax system that was in place in Malta, which was highly beneficial to foreign Sorry, did you companies. say debt system? I couldn't Tax hear you system. clearly. About what system? I will repeat. The reason why many of these companies came to Malta was that they wanted to benefit from the tax and financial services system that was in force in Malta at the time. Orsaken till att många företag vände sig till just Malta var det att man ville kunna dra nytta av de finansiella möjligheter och fördelar som erbjöds där. Which meant that for the Maltese operation there was an effective tax rate of about 5%. What happened when the Sorry, profits... you have to speak clearer and closer to the microphone, I believe. In practice, this meant that the effective tax rate for these companies, Maltese companies, would have been 5%. I praktiken så innebar det att skattenivån för de här företagen i Malta blev 5%. Förstår. Så skattefrågor var en typ av hjälp som ni gav. So tax service was one of the services that you offered. Yes. Ja. And when the client wanted to repatriate some of the profits from the Maltese operation, we always warned them that they have to clear with the home tax authorities what the taxability of such profits would Och be. vi sa alltid till kunderna när de kom till oss att de måste kolla hur det var i deras hemländer, huruvida de inkomsterna var skattebelagda eller inte. We were never ready to give advice in the home country of the client. That was something that he had to seek on his own home ground. Det var aldrig så att vi erbjöd hjälp om hur skattesystemet var i deras hemländer. Det var någonting som de måste genomföra själva. Okej. Har ni någon gång träffat en företrädare för bolagen som heter Per-Olof Strömberg? Did you ever meet with a person by the name of Per-Olof Strömberg who was a representative of the company? Never that I can remember. Aldrig så vitt jag kan komma ihåg. Minns ni vad ägarna hette till bolagen? Do you remember the names of the owners of the company? No, I don't. Nej, det gör jag inte. Om jag säger Håkan Nesser och Elke Nesser. If I would mention the names Håkan Nesser and Elke Nesser, Är det några ni känner igen? do you recognize those names? No, I don't. Nej, det gör jag inte. Och då kanske det här är en dum fråga, för jag hade nämligen tänkt fråga er om ni har träffat de personerna, men då kanske svaret är ganska självklart. Maybe this is a stupid question, then I would have liked to ask you the question, have you ever met these two people? But I suppose it's evident then that you didn't. No, I did not. Nej, det har jag inte. Då har inte jag flera frågor och tackar så mycket. No further questions on my part. Thank you so much. Ska vi höra om advokat Cedermark har någon fråga? Jag har ingen fråga. The defense, have any questions? No questions. Kanske advokat Nattodal? Not at all. Thank you. Tack så mycket. Thank you. Ursäkta, Sorry, could you remain? we have please? another question. There is one more question One of the lawyers. on the part of one of the lawyers.
Do you have any remembrance today about the number of companies that you administered during the period that we're talking about? No, I have been absent from the office for the past 7 years and I don't have that information. Nej, jag har inte den informationen. Jag har inte varit vid företaget på kontoret under 7 år. There is an information in the preliminary investigation that the number is 392 companies. Does that sound reasonable? It sounds reasonable, yes. Det låter rimligt, ja. Thank you. No further questions. Vi ska bara kontrollera om det är någon ytterligare fråga. Ett ögonblick. Kan du fortsätta? We would like to check whether or not there are any further questions. Nej, inte från oss. Nej. Did Mr. Sila leave the room now, or? Did Mr. Sila leave the room? He's leaving now, and we're calling the next witness. You can leave. Yeah. Could you just tell him thank you from us, and if he has any... Och låter åklagarna börja ställa frågor. We will now start a recording here, and we give the floor to the prosecutor, who will ask questions. Hej, David Vällagera, Pontus Melander, vice chefsåklagare. Hello, David. My name is Pontus Melander. I'm the deputy head prosecutor. Jag kommer ställa några frågor och därefter kanske advokaterna kommer ställa några frågor och de är 3 till antalet. I will ask you a few questions after this. It might be that the defense lawyers, there are 3 of them, might want to ask a few questions too. Till att börja med så undrar jag vilket yrke du har. To begin with, I would like to ask you, what is your profession? I am an accountant and auditor. Jag är redovisningsspecialist och revisor. Och hur länge har du arbetat som revisor? For how long have you been working as an auditor? I'm a warranted auditor, but as such I never worked as an auditor. I was always an employee of an audit firm. Jag har aldrig arbetat som revisor. Jag har alltid varit anställd och underordnad. Jag har förstått att du har arbetat på ett företag som heter BDO, stämmer det? I understand that you've been working at a company called BDO. Is that the truth? Yes, I used to work with BDO up till about 4 years ago. Ja, jag arbetade på BDO tills för 4 år sedan. Och vilket år började du arbeta på BDO? And what was the first year that you started to work at BDO? It was in, I think beginning of 2000. Jag tror att det var i början av 2000-talet. Och vad hade du kortfattat för arbetsuppgifter på BDO? And could you shortly tell us about your duties at BDO? In any particular years? Yeah, in all the years I was at BDO, because I spent about 20 years. Ja, menar ni någon speciell tidsperiod då? För jag arbetade ju på BDO länge, 20 år. Okej, då tar vi på slutet. Let's take the final few years. The final 2 years? De senaste 2 åren. The final 2 years, then I was just working in the tax function of BDO only, and my duties was basically to review the tax returns for many clients of BDO. Ja, de sista 2 åren arbetade jag på skatteavdelningen och arbetade mest med att upprätta deklarationer. Okej, jag ställer frågan så här. Har du för BDOs räkning haft något uppdrag gällande Norton Holding, Norton Books? I would like to ask, did you have any commission at your company at BDO for either Norton Holding or Norton Books Limited? Can you repeat the question, please? Kan du upprepa frågan, tack? Har du jobbat med Norton Holding eller Norton Books Limited? Did you work with the companies Norton Holding Limited or Norton Books Limited? Yes, I worked on those because they were clients of BDO. Ja, jag arbetade med dem för de var kunder åt BDO. Och vad hade du
uppgifter gällande Norton Holding och Norton Books. And when it comes to those two companies, Norton Holding and Norton Books, what were your duties? If it's in the last 2 years, my only duty was to review the tax returns and any tax filings of both companies. Ja, för båda företagen så var, de senaste 2 åren var ju det att upprätta skattedeklarationer för företagen. Nu tänkte jag på under alla de år som BDO hade uppdrag för Norton Holding eller Norton Books. What I'm talking about are all the years that BDO had was dealing with the clients BDO Holding, Norton Holding and Norton Books. Okay, he's asking not only the last 2 years. Those two companies, but for all the years that you worked with BDO. Okay. So previously, then I also was involved in the accounting, part of an accounting team at BDO, who was in charge of the back office accounting work for these companies. Före det så var jag en del av en redovisningsgrupp på BDO och skötte också om hanteringen back office. Har du träffat någon? Tax filings on for these companies as well. I mean, I would review the work done by other stuff and then I would most obviously submit the returns online on behalf of BDO. Och skatteuträkningar för de företagen och upprättande av deklarationer. Och det gjorde jag då på uppdrag av BDO. Har du haft någon kontakt med någon företrädare för det här bolaget? Did you ever meet with any representative of this company? I do not recall ever meeting them, but obviously I'm speaking of memory since I no longer work at BDO. I have no access to any of the files, so I have no way of... Ja, jag kommer inte ihåg att jag har träffat någon och eftersom jag inte arbetar längre på BDO så har jag ingen tillgång till några anteckningar så jag kan inte säga något. Vet du vad ägarna till företaget hette? Do you know the names of the owners of the company? Yes, they are the Nessers, I believe, because they would be mentioned to me beforehand a month ago, and I was investigated first. Ja, det är väl Nesser, makarna Nesser antar jag. Det var ju något som nämndes för mig i samband med det här för en månad sedan. Har du träffat dem vid något tillfälle? Did you on any occasion meet with them? No, I'm sure I never met these two persons. Nej, jag är säker på att jag inte har träffat de här personerna. En annan person som heter Per-Olof Strömberg, vet du vem det är? There's another person, Per-Olof Strömberg. Do you know who that is? Yes, he was the director of the two companies you mentioned, Norton Books and Norton Holding. Ja, han var direktör för de två företagen, Norton Books och Norton Holding. Vilken kontakt har du haft med honom, antingen in person eller på något annat sätt? What contacts did you have with him, either in person or in any other way? I don't recall ever meeting him in person, but obviously I'm speaking from memory. Definitely, I'm sure I've communicated by email, and it's also possible he might have phoned me one or few times, I don't know, but I don't recall it with accuracy. I mean, just speaking from memory. Sorry, could you start from the beginning and just the first sentence, please? I didn't hear the last part. Okay, as far as I recall, I do not think I ever met him, but I am speaking from memory. Vad jag kan komma ihåg så har jag inte träffat honom, men nu talar jag ur minnet. I'm sure though I've communicated with him by emails, and it's possible he might also have phoned me, but again, I don't recall with accuracy. Och sen så fanns det kontakt via e-mail. Det är möjligt också att det förekom kontakt via telefon, men jag kommer inte ihåg det. Har du gett skatterådgivning till Per-Olof Strömberg vid något tillfälle? Did you on any occasion give tax advice to Per-Olof Strömberg? No, I never gave tax advice. It was not my role to give tax advice at BDO. Nej, jag gav inga skatteråd. Det var inte min uppgift att ge skatteråd inom BDO. Ja, då har jag inga fler frågor. Men som sagt, det kan vara så att advokaten har några frågor. I don't have any further questions, but it might be that the defense lawyers have a question or two. Ska vi höra med advokat Natta Dag någon fråga kanske? Nej, advokat Cedermark. No questions on part of the defense lawyers. Kan stänga av.